Tjena! Nu är det dags för en ny vlogg och idag är det faktiskt så att jag ska hem till Leif GV och köra podd med honom. Det ska bli svinkul. Jag stod faktiskt hemma i morse, nu är det runt 8-9 på morgonen. Och då stod jag och valde kläder och jag bara, jag måste se ut som en gammal poliskommissarie. Så då kände jag att den här blåa var lämpligt. Så nu håller vi på och packar in all ljudutrustning, filmutrustning. Och nu ska vi hem till Leif GV i Solna. Jag är så taggad. Ett av Leif GVs boende. Jäkla fin utsikt. Jag förstår att han bor här, skriver massa böcker och har det trevligt. Vi får se. Det var ju så att igår också så skulle jag ville komma in i det här research GV-modet, så jag läste ju hans självbiografi och kollade massa intervjuer och allting. Men sen så har jag precis lanserat ett vin, GVs röda. Så det smakade jag av igår. Ett jäkligt gott vin faktiskt. Jag dricker ju inte mycket vin alls uttaget. Men det här smakade faktiskt bra. Vi får se vad han säger när jag har med mig en flaska till honom. Hans egna vin. Plan 2. Det är den här. Det är så här att vi har tid om 40 minuter. Men man vill inte komma sent till FGV. Och jag hörde att det var lite struligt att hitta hit, vilket det var. Men vi drar bort. Vi får inte bli sedda. Han kanske tycker vi är psycho. Ja, nej, men nu är det så här. Nu ska vi snurra iväg och köpa någon frukost. Jag har inte köpt frukost. Så vi får se om de finns något. Om det finns något bra. Och sen är det bara upp och ladda kanonerna för att köra en grymma intervjun. Jag har köpt frukost då. Jag brukar köpa morotsjuice och nu gör det ett jävla megafynd. Det var halva priset för att det var kort datum på det. Shit! Och sen två bananer. Och sen också när jag checkat upp det här, då ska Leif inte ska slippa min dåliga andedräkt, så köpte jag lite tuggummi. Kom igen. Tjena. Tjena. Hallå. Tjena. De flesta mor är ju på det viset att de är... De är uppklarade i stort sett från början. Det är ytterst sällan man har de där detektivgåtorna som man hela tiden läser om och ser på tv. Har du någon av dem som du... Ja, Palme är kul att klara upp. Vad tror du om Palme? Men jag tror ju att han har råkat... Det är planerat i någon mening. Man, som personer som handlar om dödas inte av en slump. Det är någon som har råkat... fått vetskap om man ska göra den där kväll. Han är ute ensam och lullar runt på stan. Jag har frun med. Och det är inte så vanligt. Han hade ju oftast bevakning när han rörde sig ute bland folk. Inte den här kväll. Tror du att det är... Ja, jag tror det är någon i hans närhet. Det brukar vara det. Så det är inte Christer Pettersson spontant? Nej, det har jag aldrig trott. För det strider mot själva... sättet som det har gått till på. Så att, nej, det har jag aldrig trott. Hon har jag träffat förresten. Där vi tog och körde honom i en sån här lögndetektor. Och det klarade han med glans. Va? Så att, det talade starkt för att han var oskyldig. Och så frågade jag honom efteråt. Vi satt och språkade och då sa jag det. Har du haft hjälp med Christer? Nej, sa han. Det har jag inte. Va? Du ska veta att jag gillade Palme. Va? Så där, nu var den klar och det känns faktiskt lite skönt också att den här intervjun är klar. För att jag var lite nervig innan. Det är få personer just nu, när jag har dragit över 200 intervjuer som jag är nervös innan. Men Leif GV var jag det. För hans PR sa till mig innan att du måste ha koll på honom. Var påläst liksom. Så att jag läste ju bland annat hans bok på 18 timmar. Jag läste typ de flesta intervjuerna han har gjort. Jag har lagt otroligt många timmar på den här intervjun. Så jag kan extremt mycket, faktiskt mycket om brott. Och vi fick med hur mycket bra saker som helst. Sen satt vi på hans balkong där han kom ut i sin blåa morgonrock. Och jag var shit, han har precis vaknat. Det gick jättebra. Så sjukt tacksam för den här intervjun. Ni måste lyssna på den. Kommer första veckan i september, samma vecka i val. Ja, jag tänkte gå igenom lite grann den utrustningen vi har för att kunna göra de här sakerna.
Först har vi lite mikrofoner. Sen körde jag dubbla mikrofoner. Först är det sådana man sätter fast på bordet. Det var de här vi använde. Sen så har jag andra mikrofoner. Som de här som jag också, när vi spelar in Sånt i livet podden hemma, så har jag de här Mida. Den här ljudisolerar bra om man sitter i ett dåligt rum. Nu satt vi utomhus på hans balkong, så att det är ju inte så bra. Vi har med oss lampor. De använder inte för det var bra ljus. Jag har fördel med att sitta på balkong. Och här är filmstativ för de olika kamerorna. Var ligger kameran någonstans? När vi spelar in Framgångspodden så har vi 3 stycken såna här kameror. Då har de riggade. Nu hade jag med också eminenta Felix. Så han körde en handcam också. Så det här är väl det vi har. Plus sen då ljudkort. Kolla här förresten. Jag såg här. Vi tog med oss en flaska Leif GV har druckit ur. Det här kanske vi ska lägga ut på Tradera. Sen för att sätta allt det här också så har vi ljudkort. De kopplar in mickarna i. Sen tar vi självklart bilen för att kunna frakta allt. Framgångsbilen. Ja, jag är känd genom min kära fru Ida. Hon är mer känd än vad jag är. Så där, nu har jag kommit hem. Nu ska jag spela in lite podd med Ida. Det ska bli skitkul, lite Sånt i livet podd. Vi får se hur vi ska prata om idag. Kommer alla för grym. Och sen så är min kära bror Adam här också. Tjena, tjena Adam. Du är bara Iber också. Alltid. Man måste vara bara Iber. Det är ju kravet när man kommer in. Ja, ah, det är standard. Man måste ju ta hand om Elvis. Då måste man alltid vara bara Iber. Fan, han ser ut att trivas där. Ja, kan du säga Adam? Adam. Sa Adam. Ja, bra. Och nu ska vi börja spela in Sånt i livet podden. Är du laddad bajtas? Ja, Adam tar hand om bebis. Alltså jag sitter bara här i kallingar. Alltså det är så jävla varmt. Nu har vi spelat in podd. Vad är det nu? Hur kändes det? Mycket bra. Jag tycker det blev ett väldigt bra avsnitt faktiskt idag. Och vi har börjat göra en till sak faktiskt. Vi har börjat släppa avsnitt på även torsdagarna. Ja. Så att det är söndagar och torsdagar vi släpper Sånt i livet podd. Mm. Frågepodd på torsdagar. Men du, Elvis Varg. Sonen. Han har ju Instagram som vi inte vill att folk ska följa. Det är bara för att det är bara familj och vänner. Ja. Men kan du inte berätta om den här som försökte låtsas komma in? Det kanske är någon journalist eller någon som är lite lömsk. Låtsas vara din pappa. Ja, min pappa har ju inte Instagram. Eller han hade inte. Men nu när Elvis kom så skapade han en Instagram. Så accepterar jag honom till Elvis konto. Och sen så är jag plötsligt så ser jag en till Oliver som jag råkar trycka bort. Jag bara, oj pappa, jag tryckte bort dig. Han bara, nej jag följer. Jag bara, okej. Okay. Så nästa dag igen så addar den här Olle Varg igen. Då är det någon som döpt sig till Varg Olle. Lömsk. Och försöker komma in i min pappas namn till Elvis konto. Men vi gick inte på den. Luras inte. Nu avslutar vi den här vloggen. Jag hoppas ni tyckte den var bra. Då får ni supergärna trycka tumme upp och prenumerera på kanalen. Nu sitter jag här med vargen, men jag får inte visa henne. Jag får bara visa lite huvudet så här. Ja. Du sitter och ammar. Ja. Hur har amningen gått? Just nu så har den inte gått bra. Jo, nu går den bra. Nu går den bra. Igår gick den ingen bra. Nej. Då slutar vi den här vloggen. Igår gick den ingen bra. Idag går amningen bra. Ha det superbäst.